Långt utkast där till nummer 12. Och han tar ner den fint där. Oj, och gör också oerhört skickligt. Oj, Ludvig Westerling. Vilket mål. Vilket mål. Han gör det. Filip Larsson lägger skott. Och där är Kivall framme och styr in den. Och Surte kvitterar. Det är 1-1. Kommer ett långt utkast. Och det är en väldigt bra nedtagning av nummer 17 som rundar mål till lägger in där i mål. Det är helt sjukt. Just Albien mot sin gamla klubb åker och klappar. Och det är mål. Där ser vi att